Evvis patenterade mos absorberas snabbt och gör det enklare att uppnå rekommenderad mängd solskydd. Den bildar ett skyddande membran som inte rinner av i varken vatten, svett eller nötning. Håller upp till 3 gånger längre än vanliga solskydd, vilket gör Evvi optimal för extrema förhållanden och sport. Därför används Evvi av svenska volleybolllandslaget, Volvo Ocean Race och svenska golflandslaget.